Hej, jag heter Marie Olsson Nylander och jag är från Sverige. Jag är svensk inredare, designer och stylist. Har jobbat med detta sedan 2008 och det som jag tror många i Sverige känner igen mig för, det är för att jag alltid jobbar mycket med vintage. Jag blandar in vintage nästan i alla mina jobb. Nej, men varför jag är rebell? Men jag tror, alltså jag föddes som det. Jag går min egen väg, lite som Pippi Långstrump. Be a rebel, claim your space. Got it.